20. Den här uppgiften handlar om hur man undersöker, drar slutsatser. Den första delen av den är, ni ser att det finns tre tändstickor och en triangel. Alltså tre tändstickor och en triangel. Fem tändstickor, två trianglar. Sju tändstickor, tre trianglar. Det skulle man kunna hitta en samband. Det kan ni rita, men ni får göra det. Jag ska inte göra det. I den här nivån så ni får göra det helt enkelt. Men däremot, jag ska visa er hur gör man med den här. Så ser ni att det finns tre punkter egentligen. 3 och 1, 5 och 2 och 7 och 3. Om man har två punkter så kan man lösa k-värde. Det kan vi göra med i först där, 2 minus 1, sen 5 minus 3. Så ser ni att det här är en halv. Och m kan vi använda 7 istället nu då. 7 och 3, så 3 är lika med en halv gånger 7 som är x plus m. Det är 3,5. Eller 7 halvor också. Plus m är lika med 3. Tar man minus 7 halvor där, minus 7 halvor här, så får vi m är lika med negativ en halv. Så för den här figuren så får vi y är lika med en halv x. Minus en halv. Jag återkommer på den här senare. Jag återkommer på den här senare. Men vi kan göra den här kvadraterna istället. Fyrkantiga. Fyrkantiga så har vi fyra stycken tändstickor och ett. Och vi har sju stycken tändstickor och två kvadrater. Och vi har 10 stycken och vi har 3 kvadrater. Så k-värde på den. K-värde på den är lika med. Jag börjar med 2 minus 1 igen. Och sen har vi 7 minus 4. Så får vi en tredjedel. Och m-värde kan vi använda 10 och 3 då. Så 3 är lika med negativ en tredjedel. Förlåt, det ska vara 2 mer. Nej, det är inte negativ. Det var fel. Det var fel av mig. Det är en tredjedel. Okej, en tredjedel. Multiplicera med 10 som är x plus m. Så får vi 10 tredjedelar. 10 tredjedelar plus m. 3. Alltså, den här blir 9 tredjedelar. Det här är 3 hela ju. Så minus 10 där så har vi negativ en tredjedel. Är lika med m. Så vi ska skriva här. Y är lika med en tredjedel x minus en tredjedel. Jag ska flytta den som vi har fått här. Den här. Så vi tar den. Ctrl C.
Så flyttar jag till den här. Så ser ni att den har gått på den. Så här är det. Oj, den har inte kommit, men jag ska skriva ändå. Minus en halv där. Den här handlar om en lika med tre, alltså trianglar. Och den här handlar, en är fyra, handlar om en på en kvadrat. Och den där, det blir två när en är tre. Den där nämner en tre när en är fyra. Så om man pratar om en polygon, polygon, så jag skulle säga att så här, y är lika med n n minus 1. Därför vi har 4 minus 1 är 3. 3 minus 1 är 2. X då. Minus n n minus 1. Vill ni förenkla det, så skulle det se ut så här. Er en bok har inte gjort den, men jag gör på det här sättet. N minus 1. Den här skulle vilja att ni ska vara istället än den som ni har i boken.